Tjena som Astrid och välkommen till en säkerhetsuppdatering nummer 2. I den här videon så tänker jag prata om varför servern har varit nere ganska länge på sistone och vad som har hänt på den. Det första jag vill berätta är att anledningen till att servern har varit nere, det är för att jag köpte en ny host. Men för att det laggade sjukt mycket. Så jag köpte en ny host, GG Servers, de är riktigt bra. Men det strulade lite i början. Med IP:n, de hade råkat ge mig samma IP som någon annan hade. Så jag kunde inte riktigt kontrollera min server. Så jag har inte haft en server på snart 6 dagar. Men nu är den upp igen på exakt samma IP som det var förut. Och den har dubbelt så mycket RAM. Den har 4 GB RAM nu. Så den laggar 0. Och så har vi gjort en ny spawn här som ni ser. För som inte har sett den så har jag och 2 andra väldigt bra byggare byggt en ny spawn. Vi har byggt en ny spawn och så har jag uppdaterat servern, så den laggar mycket mindre nu. Och de här kistorna har jag också fixat så att man kan typ lägga i andra saker. Men i alla fall, så det var typ det. Servern är uppe igen. IP finns i beskrivningen och den lagget har försvunnit, så snälla joina, vi vill få upp spelarna igen så att vi kan hålla servern levande. Så ja, ni får ha det så bra och hej då.